Klart. Ett. Två. Kör. Då har vi dem iväg. Galopp 1, Foreign Artist. Inifrån 2, Intergalactic VV. Mellan nästa 4, Call of the Wild. I galopp 5, Calais de Marais. Till ledningen 4, Call of the Wild. Har i ryggen 3, Rich Love. Ser som tredje 2, Intergalactic VV. På gång framåt i andra spår 8. Kiss My ID, samtidigt som 4, Call of the Wild, har travat 500 meter på en 19,4. Får nu 8, Kiss My ID på utsidan. 8, Kiss My ID upp och känner på ledande 4, Call of the Wild, får också överta befälet. Som andra då, 4, Call of the Wild, på gång framåt 1, Foreign Artist. Agency, nummer 1, Foreign Agency, inget annat. Som andras i andra spår 10, Houston Bore. Houston Bore som följs av NY Cartier, nummer 11. Samtidigt som 8, Kiss My ID, travade 1000 meter för sin del på 1.18,0. Har ett Foreign Agency på utsidan. Tittar vi längre ner i andra spår så ser vi som fjärde i andra spår 9 rekord. Diskvalificerad ekipage nummer 12, American Muscle, Gunnar Avstål, diskad 12. Avslutar i andra spår som femte häst gör 7, Quartios Chamem. På innerspår som tredje häst 3, Rich Love, i Dennis rygg 2, Intergalactic VV, 6, Magic Looking. När vi är inne på den sista bortre långsidan så är det 8, Kiss My ID med halva längdens ledning för ett Foreign Agency. På gång via tredje 9, Rekordbänkt som är gott gående via tredje. När vi strax ska ge oss in i slutsvängen, invändigt 8, Kiss My ID finns där på utsidan, gör ett Foreign Agency. I rygg på ledaren 4, Call of the Wild. När vi är här i mitten av slutsvängen så är det halva längdens ledning för invändiga 8, Kiss My ID. Har ett Foreign Agency där på utsidan, letar lucka, det gör 4, Call of the Wild. Fortsatt invändigt 8, Kiss My ID. På utsidan ett Foreign Agency. De strider här sida vid sida, sista biten in mot mål 8, Kiss My ID.